Spela Extra noterade faktiskt 4 rätt på V65 förra veckan. Därom råder inget tvivel. Genom att vårt förslag Born Bowler ströks i avdelning 2 så gick vinnaren nummer 10 Tvivel in på kupongen istället. Men 4 rätt ger ju inga pengar dessvärre. Så därför säger jag bara till Thomas, Kalle kanon igen. Mm, han är inte bra för självförtroendet där nästan, den saken är klar. Vi hade inte Speedy Per heller, det är en tröst tycker jag i eländet. Faktum är att Roland Korsar sa att loppet skulle kunna gå så här med Kalle Kanon. Högt tempo från början och så skulle han komma till slut då. Men jag tvivlade på det och det värsta av alltihop är att han är med igen den här veckan. Ja, och till det får Thomas då återkomma om en liten stund vad han gör åt Kalle Kanon nu. På tipset så hade Ralf 11 rätt, det var 11 ettor och idag är det den 11:e i 11:e och det är det 11:e spelextra. Hur många ettor blir det då, Ralf? Ja, inte 11 stycken, det blir det inte. Jag har 6 ettor med på kupongen. Dessvärre för Ralf så var det nämligen så att 11 rätt den här veckan inte gav några pengar det heller. Det var också 1 rätt ifrån pengar för det var utdelning bara på 13 och 12 rätt och de som fick utdelning, de var nog inte lyckliga. Drygt 650 kronor för 13 rätt. Det vill man ju inte gärna ha den gången man har 13. Match nummer 1 på veckans kupong är fotbollslandskampen, det avgörande EM-kvalet mellan Italien och Sverige. Det här är från första matchen i våras på Råsunda. Det är Peter Larsson som är huvudfigur på de här bilderna. Följ honom. Han gör matchens enda mål och har därmed räddat spänningen i EM-kvalet ända tills på lördag. För att Sverige ska vinna kvalgruppen, då krävs det seger. Och det tror du, Ralf. Är det med hjärtat du tror det? Ja, det är väl med hjärtat. Men samtidigt så har Sverige så pass duktigt lag. Och italienare är ju väldigt bra också. Men de är mycket individualister. Och de har ingen ledare på plan längre, tycker jag. Därför tror jag på en 2. Men jag garderar ju det med kryss. Ja. Förra gången vi mötte Italien i Neapel så var det en riktig lyckotillställning för Sverige. De regerande världsmästarna fick stryk. Hör Bosse Hansson. 2 man mot honom. Holmgren. Rätt. Corneliusson. Och så svenskt skott i mål. I mål faktiskt. Svenskt skott i mål. Och Bordeaux står bara alldeles stilla. Stig Fredriksson. Ut till Ulf Eriksson igen. Han är på den kanten nu. Han får ner bollen. Ja. Spelar in till Strömberg. Vad ska han göra? Kanske skjuta. Kanske dribbla. Han går in långt i straffområdet. Och Sampela skjuter han. I mål. Det är inte klokt. Glenn Strömberg som gjorde 1-0 i 20 minuten. Gör 2-0 i 27. Här är Erlandsson. Kan han vara farlig då? Bra inlägg. Och mål. Det är mål. Och det är väl... Är det Sunesson som är sist på bollen idag? Här har vi nu det här tredje målet som jag har väntat på så länge. Och man får ju säga att vi har lite tur. Lite tur, ja. Dan Corneliusson är tillbaka i truppen igen. Han brukar ha tur med sig. Tror du han får spela den? Jag tror att Olle kommer att titta väldigt mycket på träningen. Och de som är bäst på träning får spela. Så han har ju stora chanser att få vara med, det tror jag. I övrigt på tipskupongen så noterar vi att en artist är tillbaka igen. Newcastles Mirandinha finns med i laget och jag vet att Ralf tror att Newcastle ska börja ta poäng. Här ser vi Newcastle i randiga dräkter mot Everton för några veckor sedan. Matchen slutade 1-1 och Mirandinha gör målet på det där sättet. Newcastle, ett lag som verkligen är upp och ner i den engelska fotbollen. Varvar succéframträdanden med riktigt dåliga insatser. Men den lille brassen är onekligen en kille som inspirerar laget. Även om han inte alltid hittar rätt, som syns på den där bilden. Newcastle tror du alltså ska ta poängen. Ja, de spelar hemma mot Derby. Jag tippar ett kryss i den matchen. Derby har ju Chilton i målet så det kan bli en dust mellan Mirandinha och Chilton i den matchen. Så här säger du att din enkelrad ska se ut? Ja, så ser den ut. Jag har tippat 2-1 kryss. 2-1-1. 1-1-1. 2-2 kryss och ett kryss. Och där då är då Manchester City i ljusblått i ligacupmatch mot Nottingham. Imre Varadi gör ett mål. Manchester City som gör 2
1-0 genom Paul Stewart. Och så småningom genom Varadi igen gör 3-0 i den här ligacupmatchen mot topplaget i division 1. I lördags gjorde Manchester City hela 10-1 mot Huddersfield och satte klubbrekord. Så det kan jag ju förstå att du har en säker tvåa på dem. Ja, de verkar väldigt starka nu och 10-1 senast hos Huds. Och de är inte Reading borta och därför tippar de en tvåa just i den matchen. Om vi går och tittar på dina garderingar så undrar jag då varför du garderar Coventry i match nummer 2. Ja, Coventry har haft problem med mycket skador. De har 5 raka förluster. Jag tror att de kan vända den här trenden mot Wimbledon. Även om Wimbledon slog Tottenham borta senast med 3-0. Jag tippar alltså en etta och garderar den med kryss. Och sen har du garderat Sheffield Wednesday Luton. Är Mick Harford hos Luton orsaken? Ja, en del av orsaken är det. De har mycket fina matchvinnare i Luton. Du har Ricky Hill och Brian Steen och så har du Harford. Och Sheffield Wednesday har varit duktig här på slutet och kommer upp ur bottenträsket. Jag tippar en etta men garderar med en tvåa. Och sen har vi match nummer 8. Huddersfield Barnsley har du satt en etta. Trots att Huddersfield förlorar med hela 10-1. Ja, det är lite konstigt. 10-1 skrämmer väl lite grann. Vi ska veta att Huddersfield faktiskt hade spelövertag första kvarten en del målchansen innan det brakade igenom direkt. Jag tippar en etta här. De är lite bättre på hemma på den Huddersfield. Men jag garderar då etta med en tvåa för Barnsley är väldigt duktigt lag. Och dina säkra kryss brukar ju inte vara så säkra. Så därför förstår jag att du har garderat där nere i botten på match nummer 12. Ja, jag har ju 2 säkra kryss innan här. Men den här krysset garderar då med en tvåa. Det är Shrewsbury mot Blackburn. Shrewsbury är väldigt starka hemma, visserligen har förlorat de 6 senaste matcherna. Och Blackburn har inte förlorat på de 7 senaste. Därför tippar jag kryss och sen garderar jag med en tvåa. Ja, det var alls garderingar på systemet det. När det gäller travet så tror jag faktiskt att Thomas börjar med ett singelsträck. Ja, det gör jag. Nummer 4, The Flying Hawk i första avdelningen. V65 som alltså körs på Halmstad och bjuder på ett par riktiga favoriter den här veckan. Och många att välja mellan när det gäller singelsträcken. Jag har för min del 3 stycken spikar den här veckan. Men behöver å andra sidan det utrymmet när det gäller att täcka upp de andra loppen. En liten varningsflagga vill jag nog hissa för Halmstadbanan som är nylagd en vecka sedan idag precis förresten. Och den kan vara lite rullig på lördag. Så det kan vara bra att ha i bakhuvudet när ni ska börja sträcka. Det här är min utgångsrad den här veckan. Nummer 4, The Flying Hawk. 7, Attaché Trott. 2, Cole Porter Song. 4, Tilly Tam. 1, Hasse Kalmon. Och 5, Jet Ribb. Och första spiken sitter alltså direkt i första avdelningen. Nummer 4, The Flying Hawk. Här ser vi honom bli 3 på Mantorp den 10 oktober. Då galopperar han, tappade mycket mark i början av loppet men gjorde sen en strålande prestation även om det inte räckte riktigt ända fram. Han har sedan galopperat ytterligare 2 gånger men vann senast på Halmstad och jag tror han vinner nu igen om han inte galopperar den här gången. Garderingar, nummer 2 American Bank, 12 Bayswater och 9 Pompeji för er som vill ha det. I den andra avdelningen har jag 4 hästar och nummer 7 Attaché Trott som utgångshäst. Jag kallade honom något annat förra veckan och ytterligare något annat veckan dessförinnan och det beror naturligtvis på att han har fått ett väldigt ologiskt och konstigt stavat namn. Han är nämligen döpt till Attack Trott som jag sa förra veckan. Egentligen heter han Glenn Trott från början men så döpte man om honom till Attack Trott. Men så tyckte man att det var lite tråkig stavning. Det där med CK som man satte på CHE istället. Och i stallet kallar man honom Attaché Trott och ägarna kallar honom Attack Trott. Och Travsverige har bestämt sig för att han ska heta Attaché Trott. Utan accent visserligen, men det beror helt enkelt på att det finns inga accenter i Travsveriges alfabet. Så egentligen heter han Attack, men vi ska ta och kalla honom Attaché i fortsättningen. Det spelar kanske inte så stor roll vad han heter, bara han vinner. Förloraren kallar vi honom för Attaché Trött har vi kommit överens om. Nummer 6, Circuit är första motbud. Han trivs bra på distansen och har bra utgångsläge. Nummer 3, Adiran som vi ser här. Samma sak. Kan leda från start till mål. Och sen Fidus då i form av hemmahästen nummer 10, Baron Tunis som kan lura dem allihop tror jag med just lite tur. Nummer 2, Cole Porter Song ser vi här. Blir med all sannolikhet favorit i tredje avdelningen. Men jag har ändå valt att garera honom med i första hand Sarajevo nummer 1. Det är Sarajevo som vi ser här vinna på Åby den 17 oktober. Var mycket bra då och är en bra häst Sarajevo. Jag tror faktiskt han kan ge Cole Porter Song en rejäl match nu på lördag. Jag plockar också med 2 stycken hemmahästar. Halmstadbanan har fint flyt på vad gäller resultaten för närvarande. Nummer 11 Smoky Star och 5 Fortune Wave. Det här är Smoky Star som vi ser ska jag säga för säkerhets skull.
två mycket bra hästar som kan vinna det här loppet, helt klart. Däremot så ska väl då Kalle Kanon, som nu har nummer 13 och 20 meters tillägg, få lite svårt. Men andra sidan så har han ju lurat oss förut. Fjärde avdelningen i stordivisionen, och det är omgångens svåraste lopp, helt klart. Jag har fyra hästar med Telitam som utgångshäst, men känner mig inte till freds på något vis. Med, jag har fem hästar förresten i loppet och tycker inte ens att det räcker. Femte avdelningen och omgångens andra ogarerare då i alla fall. Nummer 1, Hasse Kalmon. Vi ser honom här vinna en av sina fyra segrar i år på 7 starter. Det här är en orutinerad häst, helt klart. Och det är dessutom en i V65 orutinerad glad kusk. Gert Svensson heter han. Så något säkert kort är det förstås inte det här. Men Hasse Kalmon har övertygat så pass mycket så att jag tror han kan vinna det här loppet. Möjligtvis i ledning från start till mål. Dagens tredje singelsträck då, och det sista ser vi här. Det är Jet Ribb och Hasse Eriksson. Galopperade gången efter han hade vunnit Åby Stora Pris. Då i jakten på Jota Bullwalk. Kom sen bort helt och hållet senast, men måste ha bra chans att revanschera sig den här gången. Eller vad säger Hasse? Det är klart att på pappret så ser det ju klart enklare ut än vad han brukar möta. Men han har ju stått över lite grann också. Men jag körde fort man igår, han verkar bra. Så att det som kan vara en nackdel är att det är voltstart. Och det har han ju inte startat på nästan 1,5 år sedan. Är det risk för galopp från femte spår? Han är ju inte sån som brukar galoppera, men man vet aldrig. Det är två snabba som kommer från springspår på han där, så att helt hundra är det ju inte. Men jag tror inte att han ska galoppera, men han kommer säkert att tappa en del i starten. Om du jämför formen med den han hade när han vann Åby Stora, så är den alltså snäppet sämre nu, eller? Ja, det är han ju klart. Det blir ju så efter ett sånt stort lopp att man är lite snällare mot dem. Tittar man på de övriga hästarna i loppet så finns ju förutsättningarna då för att han ska kunna få det lopp han helst vill ha, förstås. Ja, det ser ut som att det ska kunna bli hårt tempo på loppet, och då är han ju bra sista biten, och han har ju slagit alla de här förut, va? Så att med lite tur så måste han ju ha bra vinstchans. Tycker Hans Eriksson, tycker jag också. Här finns alltså garderingssträck helt klart. 6 Chateauway Junior, 1 Bjärs Oliver och 7 Rebur är några. 80-raderssystemet då ser ut så här. 4 The Flying Hawk, ogarderad. Här startar förresten inte nummer 10. I andra avdelningen 7 Attaché Trott, 6 Circuit, 3 Adiran och 10 Baron Tunis. Tredje avdelningen 2 Cole Porter Song, 1 Sarajevo, 11 Smoky Star och 5 Fortune Way. Fjärde avdelningen nummer 4 Tillitam, 8 Secret Doll, 13 Angel Rose, 15 Spring Lady och 10 Tsarin. Femte avdelningen nummer 1 Hasse Kalmon ogarderad. Och sista avdelningen, nummer 5, Jet Ribb singelsträck. På oddset är det svårt att hitta klara favoriter den här veckan. Men den västtyska ligan brukar alltid vara tillförlitlig. Så därför har jag börjat med en etta för Bochum mot Homburg i match nummer 16. Odds 1,50. Den kompletterar jag sedan med ett liknande tecken för Southampton mot Oxford i match 24. Odds 1,60. Och så tar vi till lite ishockey för att få ihop en bra trippel. Vad sägs då om match nummer 31? Djurgården besegrar AIK i Stockholms derbyt och ger till lika 1,60 odds, totalt 3,84. Vill ni satsa på något riktigt roligt? Ja, då ska ni chansa med 3 kryss på matcherna 17, 20 och 29. Det är fotbollslandskampen i Italien-Sverige, Newcastle derby, Manchester United-Liverpool. Det låter inte på något sätt omöjligt. Vi gör det säkert inte nästa onsdag heller. Samma tid, samma kanal, för då är vi tillbaka med Spelextra.